Vi ska prata om löpning nu. 867 dagar. Så många dagar i rad har Daniel Karlsson löpt. Varför då, Maria? Ja, men det här är... Ja, eller, vet du vad? Jag struntar i att svara på den frågan. Jag frågar Daniel direkt. Varför? Vad finns det för bra saker med det här, Daniel? Ja, det låter väldigt mycket. Till och med när jag själv hör siffran så blir jag lite förvånad. Över två år, ja. Det känns inte så. När jag träffar människor som har sprungit i... Som säger att de springer 3 gånger i veckan så tappar jag hakan och tycker bara wow, du är inte klok. Ja. Jag känner inte att jag gör det själv. Det har blivit så fullständigt naturligt för mig. Har du varit ute nu på morgonen? Inte idag. Han ska. Han har ju Men du Daniel, jag tänkte... Det är faktiskt så att vi var lite snabbare i inledningen. Men det är en bok som heter Runstreak som du har skrivit. Och de här 867 dagar, det bygger ju på ett koncept som du har i den här boken. Kan du förklara lite vad det går ut på? Ja, alltså Runstreak i sig går ut på att man springer en engelsk mile, alltså 1,6 kilometer drygt varje kalenderdygn. Och sen så kan folk lägga till regler då med att man ska vara ombytt och klar. Jag brukar beskriva det som att jag vill ha en parentes i vardagen och där i ska det vara löpning. Det ska inte vara att jag plötsligt kommer på under promenaden att men jag ska springa lite i vanliga kläder, utan jag vill liksom, det ska vara en parentes där det är löpning, ingenting annat. Men varför då? Dels för att jag har lärt mig att älska löpning, vilket tog tid, för jag har varit en extrem löphatare kan vi säga, starkt, men så var det. Jag tyckte att det var det värsta man kan ägna sig åt. Och sen har jag gått till att jag älskar. Och sen så vet jag att jag gillar ultralöpning, alltså när man springer längre än maraton. Och då tycker jag att det är ett bra sätt att stärka kroppen, att säga till kroppen att det är det här du ska bygga på varje dag. Det är spännande att du säger stärka kroppen, för att... När man tar styrketräningen så säger man att man inte ska träna samma muskler 2 dagar i rad just för att den ska hinna vila och bygga upp sig. Varför ska man springa varje dag för att stärka kroppen? Nej, men som sagt, man påminner kroppen varje dag och det handlar inte om att gå ut och maxa milen så som människor som kanske springer 3 gånger i veckan. De måste prestera hårt varje gång och då känner man lite press. Jag kan gå ut och springa, min minimisträcka är 2 kilometer. Jag går ut och lufsar extremt långsamt. Folk säger ofta att jag vågar inte springa med dig. Men när de väl har gjort det så förstår de att jag är ingen snabb kille, jag tar det lugnt. Så att det handlar inte om att trötta ut musklerna varje dag, absolut inte. Och vad handlar det om? Vad får man för effekter av att springa varje dag? Skulle jag säga? Den starkaste effekten som man hör alla som runstreakar, om man har presterat hårt på ett lopp så kanske det tar en vecka att återhämta sig, känner folk. Det är att återhämtningen går mycket, mycket snabbare. Det är som natt och dag. Jag tänkte mer på effekter i form av liksom välmående eller fysiska... Ja, herregud. Jo, men där är det de gamla klassiska. Att jag blir inte sjuk lika ofta och jag mår bättre psykiskt, har bättre tålamod. Vi har 3 barn, det krävs mycket tålamod. Så att, alla de effekterna kommer ju som naturligtvis. Men det kommer ju också om man springer 3 gånger i veckan till exempel. Träningstrolleri är ett ord som du använder dig ofta. Vad betyder det? Ja, precis. Alltså, träningstrolleri handlar om, det är min egen filosofi som gjorde att jag kom igång från att jag lyckades inte. Jag försökte flera gånger och kunde inte. Sen så upptäckte jag det här, min egen lilla tanke, och det handlar mycket om psyket, tankar och insikt. Om jag säger löpning till er nu så startar ju en kedjereaktion i era huvuden med tankar och förnimmelser, och sen så får ni en känsla som är då liksom uppfattningen som ni har av löpning. Och vi är väldigt mycket en produkt av våra egna tankar, och våra tankar går att styra, så att vi kan styra i stort vad vi tycker om löpning i det här fallet då. Eller vilken form av träning som helst. Men de här då, precis, gå igenom det. Acceptans, stolthet och positivitet. Precis, det här är egentligen ganska grovt. De 3 stöttebenen som min filosofi bygger på. Acceptans handlar om att helhjärtat gå in i projektet. I löpningen till exempel. Det är ofta så att man har en fot kvar i stillasittandet och icke-löpningen. Och sen en fot i löpningen. Och det är lite som en snuttefilt kan man säga, som man alltid kan gå tillbaka till stillasittandet. För det är lite läskigt där inne med löpningen. Att helhjärtat gå in och ta sig an löpningen. Sen har vi stolthet som är den största drivkraften i min filosofi. Och det är alltså, jag vill få folk att verkligen sprudla av stolthet. Jag menar inte att man ska vara nöjd, utan man ska vara så
galet stolt över varenda steg man tar. Och det är så svårt för folk. Ja, jag tycker att folk säger att det var för kort och det var för långsamt. Inte var det där någonting som jag gjorde. Men liksom, verkligen, man är aldrig nöjd. Man är aldrig nöjd över prestationen helt enkelt. Nej, precis. Mm. Och jag menar, man ska komma ihåg att varje hus man, i många hus man springer förbi sitter det folk som inte ens orkar knyta skosnörerna och gå ut och slänga soporna. Du springer. Var stolt över varje steg. Positivitet, det är liksom det som ska genomsyra precis allting man gör. Ha en positiv inställning, det påverkar ju som sagt jättemycket av vad vi sen tycker och upplever om saker. Mm. Också att samla på positiva upplevelser. Är det så att du till exempel tycker om att springa på morgonen eller kvällen? Vad är det som gör löpningen positiv för dig? Och sen dessutom, du kanske tycker om att köpa nya löparprylar eller springa i skogen. Samla på alla dem. Det som gör löpning positivt. Jag kom på en grej nu som jag tänkte på. Det är det här med att du är väldigt noga med att man ska springa varje dag. Mm. Det blir liksom som att man måste göra det. Skapar inte det i sig ett krav? Jag menar, du vill ju komma från det här med krav och att det ska vara jobbigt. Jag menar, att du måste springa varje dag. Ligger man inte och tänker på det hela tiden? Om det är så att löpningen är negativ, om du har en lite negativ klang när du tänker på löpning, så blir det ett måste. Mm. Det jag har lyckats göra genom mitt träningsrolleri, det är att få det till någonting härligt. Jag längtar ut. Jag kan stå nu och tänka att det ska bli så sjukt skönt. Jag kanske springer 15 kilometer idag, jag kanske springer en halvmara, jag vet inte. Och jag längtar efter det. Jag längtar efter distansen och bara få komma ut och vara med mig själv och vara duktig. Den sista minuten har du möjlighet att få med fler in i din filosofi och ditt sätt att springa genom några tips. Ja, precis. Här har vi några... Alltså, först, släpp tidigare uppfattningar. Släpp det här med att det skulle vara jättetråkigt och jättejobbigt. För det är någonting som är förprogrammerat som du har jobbat in. Släpp det. Skapa ditt eget projekt. Släpp den här auktoritära piskan. Det är många, den stora majoriteten som klassisk träningsmedia inte hjälper för. Skapa eget projekt som man är väldigt, väldigt stolt över. Och som sagt, som jag sa tidigare, samla på alla de här positiva upplevelserna som gör att du tycker att löpningen är härlig. Och sen äventyrslöpning skulle vi behöva ett eget program om, så det kommer jag gärna tillbaka och berätta om. Det handlar egentligen om att göra lite annorlunda löprundor. Till exempel om du har hyrt en bil. Lämna tillbaka bilen och spring hem genom områden som du kanske aldrig har sprungit förut. Du är välkommen tillbaka då, men först undrar jag, 867 dagar i rad har du sprungit. Ja. När kommer småbarnslivet i fatt dig? När kommer du inte hinna med dig? Oh, det är den där frågan. Jag vet inte. Jag kanske blir för sjuk någon gång. Jag kanske får feber eller någonting. Det hoppas vi inte att du ska bli. Stort tack för att du kom. Tusen tack för att jag fick komma. Imponerande. Mm.